Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Innan jag kör igång så vill jag bara säga att den här spegeln och den spegeln som jag tävlar ut i dagens video är sponsrad utav Mirror Mirror. Så har ni några som helst frågor angående det, så ställ dem gärna så lovar jag att svara, men jag har alltså fått den här gratis. Idag hade jag tänkt att jag skulle göra en recension på den här spegeln som jag har fått utav Mirror Mirror. Och jag kommer som sagt även att tävla ut en sån här till er. Men jag pratar mer om tävlingen allra sist i den här videon, så glöm inte bort att stanna kvar till slutet och få en chans att vinna en egen. Men jag har i alla fall fått den här spegeln. Och det här är alltså en sminkspegel som är gjord för att sminka sig vid. Och det finns massa sminkspeglar på marknaden, jag har testat några tidigare, men det här är helt klart den finaste och dyraste sminkspegeln som jag någonsin har ägt, och spontant så älskar jag den. Jag har hunnit använda den här i ungefär 2 veckor och jag älskar den. Förutom att den är riktigt, riktigt snygg. Och jag har för övrigt silvervariationen, alltså den finns i flera olika färger, jag har den i silver. Och den har 3 stycken ljuslägen, och det är helt enkelt studioljus, det är varmt ljus och det är ett naturligt ljus. Mitt favoritsteg är det tredje och det naturliga ljuset. Jag använder studiolampor ofta när jag filmar och sådär, men när jag bara sitter ner och sminkar mig rakt av så tycker jag att det naturliga ljuset är det som är enklast att sminka sig i, för det är också det man går ut i senare. Den här spegeln kostar 1999 kronor och finns på mirrormirror.se. De är verkligen superfina, företaget är jättehärligt och människorna bakom företaget är också fantastiskt härliga. Kundservicen är jättebra, det vet jag inte bara av min egen erfarenhet vad jag har pratat om, utan min kompis Sara, hennes spegel hade en liten defekt del och hon fick en ny spegel så här snabbt utan någon diskussion och även lite kompensation, vilket jag som konsument är väldigt, väldigt viktigt att kundtjänst alltid funkar, speciellt när man köper en teknikgrej och någonting som är så här dyrt. För er som vill veta det så är den här 44,5 cm hög, med andra ord inte en gigantisk spegel, så att det är jättebra om man inte har ett helt sminkrum, utan du har din lilla sminkhörna som du använder varje dag. Den är alltså inte för stor, utan den är 44,5 samtidigt som den är 38 cm bred. Den är nästan inte, det är nästan inget djup på den överhuvudtaget. Den står på en sån här, vad ska man säga, en liten platta. Den står, behöver inte speciellt stor yta för att den ska stå stabilt, och den står väldigt stabilt. Sedan har den också den här fina grejen att den givetvis går att vända och vrida på, vilket jag tycker är fantastiskt. Och den här är stabil, den känns inte vinglig och den känns inte svår att arbeta eller jobba med. Den drar ju såklart el och det kommer en sladd med ett USB. Jag har bara satt den i en adapter och i eluttaget. Det är också väldigt viktigt för att man drar ut en sån här produkt när man inte använder dem, inte bara stänger av den. Och det är ju bara för att saker helt enkelt inte ska börja brinna eller så. Så jag har satt den i ett uttag som jag kan slå av, så att jag hela tiden slår av den när jag inte använder den. Vad kan jag annars säga om de här? Som sagt, de här finns i flera färger. Silver, guld och svart. Alla finns på mirrormirror.se. Och givetvis har jag också fått en rabattkod till er, den är här på skärmen nu. Och det tycker jag är superroligt. Jag vill också poängtera att jag tjänar inga pengar på min rabattkod, utan den är bara för ert nöje liksom. Jag är som sagt jätteny med den här och jag har använt den varje gång jag sminkar mig mer eller mindre, förutom då när jag filmar, eftersom den står, det här är ju min bakgrund, men jag sminkar mig väldigt, väldigt mycket och jag tycker verkligen att det här är en helt fantastisk spegel. Kvalitetsmässigt så är den bättre än någon jag annars har testat, och någonting som jag tycker om, som jag nämnde innan, är att den är inte gigantisk. Att ha en sminkspegel alla svinstor på hela väggen eller jättetung eller stor, det blir liksom jobbigt. Jag tror inte att en varje dag sminkmänniska behöver en spegel som är gigantisk, utan den här är mer än tillräckligt för dina vardagliga behov. Vi har testat att sitta 2 personer vid den och sminka sig, och det går bra. Inte optimalt, men såklart bra om man är flera som sitter och sminkar sig, tänk utan innan utgången eller sådär. Jag måste också verkligen nämna det här med ljuset, att förutom att du då kan byta den här ljusnivån, så är lamporna inte ett dugg varma. Det är ett LED-ljus då, jag måste bara dubbelkolla, ja precis. Det är LED-lampor, det är 12 stycken, och de blir varken varma
eller brusar någonting, det är väldigt klart ljus, det är väldigt starkt ljus. Ett litet minus att man inte kan dimma den, men jag är van vid starkt ljus och jag tror att det här är optimalt ljus för att sminka sig. Men ibland, vissa kanske är lite känsligare och sådär, så kanske hade det varit bra med en dimfunktion. Jag vet inte om det är så att man kan sätta en egen dimmer vid den och dimma den, jag kan inte svara på det. Men någonting att tänka på, att det kanske skulle kunna finnas en dimmervariation av den liksom. Men det är en fantastisk fin spegel, superhög kvalitet och jag är jätteglad att jag har fått den här hemskickad. Som jag pratade om tidigare i videon så ska ju ni självklart få chansen att vinna en sån här spegel. Alla regler för tävlingen kommer att stå här nere i beskrivningsboxen. Glöm inte bort att läsa igenom dem ordentligt innan du tävlar. Och dela jättegärna tävlingen till andra människor som du tror är sugen på att vinna en sån här fin spegel. Så tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du lärde någonting och tyckte det var jag. Jag vet att det är jättemånga av er som har frågat om spegeln redan, eftersom jag har visat den i några videor, bland annat när jag rensade mitt smink nyligen. Så det kommer också en sminkkollektion snart och då kommer vi prata om den igen, om jag har ändrat några åsikter och sådär. Men jag tycker super mycket om den. Den är verkligen fenomenalt vacker också, måste jag säga. Och jag tror verkligen att du skulle tycka om den. Så glöm inte bort att delta i tävlingen, dela gärna den här videon och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!